Fick ett fint paket från Callaway här. Man kan skräddarsy wedgar. Och då kan ni klicka på länken som jag lägger in. Jag lägger inte in den i videon, utan den är under i beskrivningen till videon. Så kan ni gå in och skräddarsy er egen wedge och få den så här snyggt stampad som den här är. Vi ska vända på bilden här så får ni se. Här är då Phil Mickelson Grind. Som han har tagit fram tillsammans med Roger Cleveland. Och den här är då i Tour Grey heter den här. Den finns också i kromad finish. Och så kan du välja bounce och grind och skaft. Finns i grafit också och olika grepp och sådär. Helt anpassad din klubba. Här får den här Shamrock-designen med mina initialer. Phil Mickelsons Tour Grind. Så det är bara att klicka på den här länken som sagt. Så får ni all info om hur ni får en sån här cool wedge som jag har fått.